1368. Sir, du och dina fem kompisar ska dela på en jättepizza. Anna, skriver vi, får en sjättedel av hela pizzan. Bra. Nästa, Benjamin. Benjamin får en femtedel av den som är kvar. Så en femtedel av den som är kvar. Det är fem sjättedelar. Så räknar vi. Det är en sjättedel också av hela pizzan. C. Cecilia får en fjärdedel. En fjärdedel av den som är kvar. Den som är kvar nu är bara fyra sjättedelar. Det är någon som gick med. Det lät så mycket. Så har vi fyra. Så har vi fyra som blev ett. Så har vi redan en sjättedel av det hela. Så Dan får en tredjedel av den som är kvar. Så den som är kvar är tre sjättedelar. Så det är också en sjättedel. Och Erik, finns Erik också. En halv av den som är kvar. Den som är kvar är två sjättedelar. Så det är också en sjättedel som han har ätit. Vad blir kvar till dig? Till mig? Här är ett, två, tre, fyra, fem. Till mig. Jag heter Nick. Så har jag. Vad som är kvar nu då? Det är bara en sjättedel som är kvar. Så, jag ska äta upp den som är kvar. En sjättedel. Så det var rättvis. En sjättedel var.